Välkomna också till nu är du på kanalen. Jag är tillbaks med virusen. Jag är tillbaks med streamsen. Ni som inte var inne i streamen igår vet kanske inte om det här. Jag har blivit av med mitt gips igår onsdag. Idag är det torsdag, klockan är 12:36. Jag spelar in det här. Jag blev av med gipset. Fingret är fortfarande brutet såklart, men jag kan spela FIFA nu i alla fall. Så jag ska spela min andra Weekend League för i år nu i helgen, vilket kommer bli jäkligt, jäkligt magiskt. Och jag hoppas att ni ser fram emot det, för nu kommer det komma videos, nu kommer det komma streams. Och på måndag, då börjar jag med min andra kanal en gång till. Då kommer vi köra reaktionsvideos. Så skriv i kommentarerna vad du vill se för reaktionsvideos på den kanalen. Och är du ny här, kommit in precis, så ja, se till att prenumerera och likea den här videon. Hjälp mig till 95 000 subs och sen upp till 100 000. Kom igen! Idag skulle ni få se mitt Weekend League-lag som jag ska spela med i helgen, vilket kommer bli jäkligt nice. Jag är faktiskt riktigt, riktigt taggad. Jag har ett nytt lag och köpte en spelare för 2,2 miljoner coins igår, vilket kommer bli kul att spela med honom i helgen. Vi har även lite Weekend League rewards. Axel Hansson hjälpte mig bli guld 3 den här veckan, vilket jag uppskattar. Veckan innan så hjälpte mig till lead 2, men han har inte riktigt med typ att spela alla matcherna i den här helgen. Shit, jag kan inte prata. Men rank 5 Edition Rivals, som sagt, jag har inte kunnat spela någonting. Spelade en match igår med första gången utan gipset. Så det var första gången igår. Och det är helt okej. Jag har varit skadad, jag har varit sjuk och allt sånt där. Och då har det blivit så. Guld 3 i alla fall. Och den här veckan, då finns ju Lionel Messi in form att kunna få ta på. Sen även Bruno Fernandes. Sen har vi lite mer gubbar också. Men Bruno Fernandes och Messi, det är väl de två som är de största egentligen. Jag måste kolla vilka det var. Sen har vi såklart Llorente från Atlético Madrid. Sen Lozano också. Watkins går för 70k och sådär. Men det är Messi och Bruno Fernandes är framförallt. Vi har två spelarval. Det är 50k back, 30 000 mynt och så vidare. Men guld 3. Kan de göra det för mig den här gången och fixa Messi? Det hade varit helt sjukt. Första spelarvalet från guld 3 kommer då att vara Thiago Silva. Okej, 86 rated i guld 3. Jag tar den, jag har tagit Silas på en svårt sedan, men jag tar den ändå. 86 rated spelare, jag är nöjd med det. Nästa gubbe nu, kommer jag ha någon som jag kan använda? Nej, finns det någon? Jag tror inte det finns någon. Det kanske har varit kul att få... Nej, jag vet inte. Det finns typ inte någon jag vill ha förutom Messi och de här gubbarna. Andra spelarvalet. Vem har vi nu? Vi kommer ha en Castells 85 rating. Jag tar det. 85, 86 rating. Det är superduper bra faktiskt om du frågar mig när du kommer till Playpix. Och framförallt från guld 3. Jag är nöjd med det. Thiago Silva, kan det vara högst rated jag fått i Red Playpix? Som sagt, jag har bara spelat två eller en helg. Så det är inte så konstigt. Guldpaket Jumbo tar vi upp nu. Vi tar upp alla pack. Sen tar vi gå in och kolla på skåden. Den här packet kommer hon inte vara någonting. Ingen walkout, ingen board, vi skippar. Vi sparar allting i klubben för att jag kommer använda spelare i olika specier. Det sägs som att nu i slutet av november så borde ikon SPC-er komma. Eller Icon Swap, någon av de två. Borde komma, det kommer vara nice med lite gubbar. 25k-packet nu kommer ge oss en board. Det kommer vara en inform, nice. Minst 10 000 mynt alltså. Från Senegal, får det kommer vara från, ingen aning alltså. Men 76 rated Gassama. Slänger ner honom. Vi sparar det där. Och så snabbt säljer vi resten där också. Nice, nice, nice. Vi fortsätter. Vi har 50 och 35 kompakt. Kör 35 kompaktet nu då. Får vi walkout nu är det ganska otroligt. Men ibland har man tur, ibland har man inte det. Och första 35an, ingen walkout. Och det är ingen board heller. Berghus, vass. 6 stycken dubbletter över Hulk, Thuram. Vi diskar det för 2200 mynt. Och så kör vi sista 35. Kan vi komma över 100k? Det var ganska otroligt. Men all right, 35k-backet. Har vi en fantastisk walkout? Nej. Och vi har ingen board nu heller. Aj då. Sen har vi såklart fantastiska 154 vattenflaskan. In på 154.se. Håll utkik där också. Det kanske dyker upp lite mer nya saker. Men här kan ni fortfarande köpa. Och den här snygga posten. Så in där och kolla hur ni. Då skickar det till klubben. Vi diskar resten för 3200 mynt. 50k-paketet just nu. Då tar vi den nya. Det är ingen tape. Men det är som... Vad säger man? Det är som... kardborreband där ungefär på fingrarna. Så vi tar upp den med det brutna fingret. Ja, vi kör med spetsen. Det brutna fingret. Har den någon packlack i 50k-packet? Det hade varit kul. Kom igen nu. Vi kommer att ha ingen walkout. Men vi har en board. Kan det vara en Mondi Walker eller något sånt där? Brasilien. Allan. Vi har Allan. Han har blivit mycket billigare dock. Men en av de bättre boards som man faktiskt kan få. Han kanske kostar en 30k eller sånt där. Jag tar det. Jag tar det. Allan. Har vi någonting mer bakom Allan då? Vi kommer inte ha det. Han går för... Ajajaj. 30k. Det var det inte. 18k. 15k. Men det är faktiskt mycket, mycket bra. Jag tar det. Och Par har vi där också. Går han för någonting? Nej.
Men vi sparade i klubben och så diskarade vi resten och vi 3800 mynt där och vi har fått ihop lite coins, så det är nice. Men jag vill ställa frågan till er också. Vilken rang tror ni att jag kommer få i helgen? Jag har spelat ett weekly, då blev jag guld 1, 20 vinster, 7 förluster. Och skriv nu hörni, jag har inte spelat på FIFA på länge. Jag kan inte spela ordentligt. Jag kan spela ungefär, men jag kan inte spela helt ordentligt. Men vilken rank tror jag inte får? Kommer jag lösa elite ändå? Eller blir det bara guldetten och sånt där? I alla fall, mitt lag hörni, det ska vi ta och kika på. Och i målet har vi Alisson, spelat 79 matcher med honom och köpt 80 000 mynt. Jag vet inte om jag har gått plus eller minus med spelen. Jag har inte haft någon koll på spelarmarknaden överhuvudtaget, så jag har ingen aning om jag går plus eller minus på gubbarna. Alisson i alla fall i kassen, 90 rater. Han är där för kemin, han är även en bra målvakt. Högerbacken, Nelson Medo, som jag faktiskt älskar. Jag tycker han är så jäkla bra, framförallt för att han är så jäkla snabb. Men frågan är kanske om man ska uppgradera till typ en Kyle Walker någon gång, för att testa Kyle Walker och se hur han är. 131 spelade match i alla fall, han är first owner, vilket är nice. Bredvid honom då har vi Gomez, Joe Gomez, 112 000 mynt, köpt eller spelat 131 matcher. Jag kanske har spelat typ 60 matcher med honom där, något sånt i alla fall. Han är där i alla fall, fantastiskt bra mittback. Frågan är dock om man ska köra Van Dijk någon gång framöver eller inte, för Gomez är ändå bra. Det kanske man ska uppgradera typ till hans inform och sånt där. Det är dock jäkligt dyrt. Bredvid Gomez har vi såklart Varan. Jätte-OP mittback. Den här backlinjen är den vanligaste som finns typ. Det är även Mondy som vänsterback. Det är klart det är det. Mondy, Varan, Gomez. Det är de tre som framförallt är så här riktigt. Ja, den går in typ i varenda lag där du har ganska mycket budget. Högerbacken kan vara lite olika och sådär. Men Mondy är fantastisk i år igen. 5 fel fot, 4 finter, 92 pace, 78 försvar. Älskar att han har hög också. Han har även uthållighet på 88, vilket är fantastiskt nice. Men nu är det lite mer intressant. Nu går vi offensivt. Marcus Rashford är min högermitt. Jag hade honom tidigare och spelat ganska många matcher med honom. Sålde honom, köpte in Mané. Men sen ville jag köpa en annan lite roligare spel. Jag var tvungen att sälja Mané och köpa in Rashford igen för att få upp lite mer coins. Det tappar jag kontrollen. Och nästa spelare kan tydligen Kantea spelare med Rashford i alla fall, fantastiskt nice. Jag gillar honom framförallt, han har 5-star skills. Kantea är den bästa spelaren jag packat i år på FIFA 21. Och hör och häpna nu hörni, jag tycker att det är ganska otroligt. Jag har öppnat över 230 000 FIFA poäng 100%, det vet jag redan om. Och det bästa jag packat är Kanté. Efter Kanté är det Son som jag packade när jag vann en draft. Så Son och Kanté. Kanté kostade ungefär 350k. Son kostade ungefär 250k. Eller något sånt här när jag sålde honom. Utöver de två har jag packat typ Alphonso Davies som bästa. Och en Kai Havertz typ sådär. Och det är på över 230 000 FIFA-poäng. Och det är väldigt dålig packlack. Så jag hoppas att min packlack kommer vända runt. Jag borde ha ett mycket bättre lag än vi har just nu. Men jag har haft en sån bedrövlig packlack. Och bara fått en Kanté till exempel. Nu säger jag bara, han kostar över 300k såklart, men med tanke på hur mycket jag ligger in så är det ingen utdelning alls. Så jag hoppas att det blir en ändring på det. Vi går vidare i laget, då kommer vi ha en Neymar Junior som är vänster mitt. 86 spelade match, jag har knappt spelat någon match med den här spelaren för att jag skadade mig och folk har hjälpt mig att spela lite matcher och sådär. Så jag har typ inte spelat jättemycket med honom eller med hela laget för den delen heller. Så det ska bli sjukt spännande nu i veckan. 5-star såklart, ni vet vem Neymar är. Köpt för 1 045 000 mynt. Jag tror att vi kan ha gått lite profit. Inte helt hundra, men jag tror det kan vara lite profit sådär. Vilket alltid är nice. Nästa spelare kommer då att vara Mikael Essien som är en CDM tillsammans med Kanté. En fantastiskt bra CDM. Det stod mellan honom och typ hans mid och sen typ Blanc. Blanc var lite dyrare, men sen tänkte jag att Essien är sjukt bra. 1,77, han är hög. Han är också städgumman bredvid Kanté, men han kan faktiskt gå offensivt också. Han har 72 anfallsposition. Avsluten är inte jättebra, men skottkraften finns där. Han har blick och så vidare på gubbarna och spelet. Sen har han 90 uthållighet och bra styrka. Jag gillar Essien enormt. Det är en fantastiskt bra spelare som jag rekommenderar faktiskt. 14 assister också, 5 mål, 86 spelade matcher. Han är en liten städgumma liksom. Men spelaren som jag la 2,2 miljoner coins på är också en ikon och en ny ikon, och det är Ferenc Puskas. Jag vet inte ens uttransförarna, men som ni ser, köp för 2 184 000 mynt. En match, en assist och ett guldkort också. Såg jag nu, alltså där gjorde han bort sig. Men 4 stjärnor finter, 3 star weak foot. Det är weak footen som är det negativa med Puskas kort. Men det jag gillar med honom, jag hoppas spela en match. Det är väldigt svårt att avgöra, men han är 1,72 cm lång. Det är typ en ganska perfekt storlek om du frågar mig, för jag kommer ha honom antingen som en cam eller som en vänstermitt. Jag vet inte om jag kommer köra honom som cam, för han har bara 3 star weak foot, och man kör Neymar som cam. Men det är ett fantastiskt bra kort i alla fall. Kliver vi in och kollar här, accelerationen på 93, avslut 94, skottkraft 93. Passningarna är väldigt väldigt bra också, men ingenting spektakulärt. 93 i rörlighet, 91 balans, 91 bollkontroll, 93 kyla, 89 i uthållighet. Även 71 i nickprecision och 75 i styrka. Han är ganska kort, men han är fantastiskt bra.
Puskas. Så vi ska göra en riktig ordentlig review efter helgen och se hur han har varit i de här 30 matcherna, även de tuffa matcherna. Ska vi se om han är värd den här mynten. Det är väldigt mycket pengar, men jag vill testa nya gubbar. Efter Puskas, då måste vi testa Cantona. Vi måste testa Torres och de gubbarna. Ni kan också skriva i kommentarerna. Nu är det mycket jag ska skriva. Skriv i kommentarerna vilken ikon ni tycker jag ska testa som är ny. Okej, okay. Cruyff, Eusebio, Butragueño, Del Piero, alla de, jag har spelat med dem i varenda FIFA. Så någon ny spelare, Lam, Xavi, liksom, skriv i kommentarerna så vet jag det. Våra striker för att maxa det här laget ännu mer kommer såklart vara Cristiano Ronaldo. 1,568,000, ingen aning om han går för just nu. 86 spelade matcher, 120 mål, han har varit helt fantastisk för dem som har spelat med honom. Det här är typ min favoritspelare i år. Jag har spelat väldigt få matcher dock med det här laget och så här dyrt lag. Men jag tycker Cristiano Ronaldo är så jäkla fantastisk. Framförallt att han är ett jättebra hot på hörnorna också. Liksom det lilla extra för att han står på första stolpen och är bra på skallen. Men han har femstjärna fint såklart. Han är stark, han är snabb, han kan avsluta, han kan göra allting. Det är väl weak foot som kan vara lite svårt att spela med ibland. Men laget ser ut så här. Som ni ser upp i vänstra hörnet, vi är ju inte pay to win. Vi har bara lagt in över 230,000 FIFA poäng. De är inte pay to win, va? Det är road to glory, eller va? Men i alla fall, då har vi två spelare som har dålig kemi. Det är Neymar och det är Marcus Rashford. Jag tycker ändå att det är okej. Jag hade Mbappé här istället för Puskas tidigare. Då var det Ronaldo och Rashford dålig kemi. Men det funkar ändå för mig. Jag ligger på 7 kemi. Rashford ligger på 6. Jag ska byta tränare. Jo, jag ska byta tränare till en brassig tränare i Premier League eller något sånt där. Men det är i alla fall det laget jag är riktigt nöjd med. Det som sagt, jag har lite supercells i form av Gnabry, Jean-Felix och sånt där. Ansu Fati. Som jag då fick när Axel Hansson och Tuchman och sånt har hjälp till att spela på kontot. Jag tror att det här är min taktik. Jag minns inte riktigt. Jag ska kolla faktiskt exakt hur det är. Så vi lägger ingen fokus på den taktiken. Så här ställer jag i alla fall upp nu senast jag spelade med. Det var det Puskas som är mitten, Cam Rashford till höger. Neymar till vänster, Ronaldo striker och sådär. Så vi får även se om vi kommer köra Puskas i mitten eller vi kommer köra på vänsterkanten. Det kommer jag alltså se nu hur jag väljer att göra imorgon under fredagen och sånt där. Men i alla fall, det är mitt lag. Det är mina guldtrea rewards och så vidare. Och det är så det ligger till. Och kom ihåg, öppna rewards och allt sånt där. Så håll utkik på min Twitch stream, för det gör jag väldigt, väldigt mycket. Men annars, för tack så mycket för att just du kollar på videon, så syns vi nästa. Du maskin, far så bra, så hörs vi sen.